Hejsan och hjärtligt välkomna till Hjältes julkalender del nummer 18. Idag så är det ju onsdag och det betyder... Just det, gör det själv onsdag. Och vi ska pilla på det här lite idag. Vi ska nämligen greja med den här. Så, vi byter vinkel. Då så... Idag så ska ni få lära er någonting som ni faktiskt kan ha nytta av. Rubiks kub. Den är så enkel. Vi har väl alla varsin. Och idag så är tanken att jag ska visa er lite hur man kan på något snyggt sätt liksom imponera på någon med hjälp av den här grejen. Så det vi gör det är att vi väljer en färg. I detta fallet så väljer jag gul. Gul ska för evigt vara... mot mig eller mot, ja, uppåt liksom. Och med 12 enkla steg så ska vi göra om den här och sen så ska vi lösa den. Det är skitenkelt, bara häng med här. Vi börjar med att gå ner med höger, upp med vänster. Och så vrider vi ett kvartsvarv. Så går vi ner med höger, upp med vänster. Vrider. Ner, upp, vrid. Ner, upp, och så vrid. Ner, upp, och så vrider vi. Nu börjar den se lite halvtråkig ut sådär. Den ser ganska olöst ut och här ser den för jävligt också. Nu är den liksom, nu är den halvvägs gjord. Så vi fortsätter med ner, upp, vrid. Ner, upp, vrid. Ner, upp och så vrid. Nu kommer vi till det viktigaste här. Jag har ju gul på toppen. De här mittengrenarna, de rör sig aldrig, de är alltid kvar. Så att jag har gul på toppen och den lila, ljuslila häråt. Och nu kan jag i princip lägga ifrån mig den här. Gör precis vad som helst i 6,5 år. Och sen så kanske jag har lite partaj eller whatever man nu har. Då kan jag ta fram Rubiks kub och bara, just det, jag glömde att lösa den här, jag ska bara fixa det. Och då lokaliserar jag gul på toppen, ljus lila. Och så gör jag bara ner, upp, vrid. Ner, upp, vrid. Ner, upp. Oj! Upp, upp, vrid. Ner, upp. Färdig. Där ser ni, ibland kan jag faktiskt. Och jag känner mig faktiskt jävligt nöjd, så över till det här direkt. Just det, ja. Lego-kalendern, men först. Linnea byggde ihop godkarten för igår och jag satte faktiskt dit julen. Så här ser den ut. Ni kan se den. Lucka nummer 18. Den har vi här uppe. Så att jag gör som så att jag bygger ihop det här i ultrafart för er. Då så, idag så har vi fått oss en liten pojke. Han är jätteliten. Han har en skitsnygg t-shirt med en astronaut-lego-gubbe, svinball. Och han har även en fjärrkontroll, tror jag. Så att vi kanske kan radiostyra någonting i framtiden. En missil. Kan du se den? Kan du se den? Nej, kan du se den? Kan du se den? Kan du se den? Och med de orden så avslutar vi dagens avsnitt av Hjältes julkalender. God fortsatt julgrej. Hej!